Halmstad jagade SM-guld och serieledning, men Malmö visade upp den större spelglädjen, viljan och fantasin. Redan efter 4 minuter smalde inför 9258 på Malmö stadion. Niklas Kindvall, 11:e målet för säsongen. Kanske borde Håkan Svensson, målvakten, gått ut och röjt där när Mattisson kunde nicka fram på Kindvall. Malmö fortsatte att spela bra. Titta på det här. Enqvist, Osmanovski, Kindvall. Och målvakten Håkan Svensson revancherar sig med en härlig enhandsräddning. Niklas Kindvall ordentligt på hugget, liksom hela Malmö FF. Vi flyttar till den 15:e minuten. En svår försvarstabbe av backen Mikael Gustafsson bäddar för Yxel Osmanovski, U21-landslagsmannen, som trycker dit 2-0 för Malmö i det läget. Mycket, mycket rättvist, och en kalldusch från guldjagande hallänningar. Yxel Osmanovski var det. Bara 68 kilo väger han, en stor framtidsman trots det. Hörna för Malmö. 21:a minuten. Mycket farligt. Osmanovski igen framme. Bra målvaktsspel av Håkan Svensson. Han fick jobba hårt. Här kommer ett inlägg från Tommy Jönsson som hamnar hos Niklas Kindvall, som vill ha straff, och det borde han ha fått. Det var hans på vänsterbacken Fredrik Andersson. Malmö spelar lysande. Vågar kombinera över mittfältet och vågar spela med tremananfall som här jobbar ihop. Och det bäddar för Niklas Kindvall. En ny jättemöjlighet. Kindvall och hans Malmö borde ha lett efter första halvlek med 3-4 mål, men istället blev det en Halmstad-reducering. Mats Liljenberg försöker dribbla sig fram. Istället går bollen ut så småningom till Fredrik Ljungberg som skjuter. Och Johnny Fedel lyckas fumla in den där bollen. Inget märkvärdigt skott, men reducerat var det, och match igen. I den andra halvleken tog Halmstad över fullständigt. Mikael Gustafsson till Fredrik Ljungberg. Misstänkt straffsituation när Jörgen Olsson fäller Ljungberg, som var bäst i Halmstad. Sakiri försökte. Bra räddning av Johnny Fedel, som också lyckas hålla returen. Malmö har haft en tendens att sacka i den andra halvleken. Minst till exempel genomklappningen i UEFA-cup-kvalet mot Hajduk Split. Och det var lite det läget här också när Selakovic kom in som inhoppare och sköt strax över. Han fick en möjlighet till en minut senare. Liljenberg vinner en närkamp. Bra jobbat. Och här kommer Selakovic. Där rök Halmstads chans att ta poäng på Malmö stadion. MFF fortfarande obesegrat hemma, vann matchen med 2-1. En något halvt kommentarer efter matchen Malmö mot Halmstad. Ja, välkomna tillbaka. Jag står här i snålblåsten på ett tomt Malmö stadion. Kan konstatera att framtiden tillhör Malmö FF, som har ett mycket, mycket lovande lag. Och när man spelar som man gjorde i den första halvleken så är det bländande fotbollsuppvisning. Men Halmstad har den större tyngden och har faktiskt möjlighet att ta SM-guld. En god möjlighet, eller vad säger Tom Prahl, tränare, efter förlusten? Ja, det är klart att möjligheterna reducerades lite grann, men vi kastar absolut inte yxan i sjön. Vi ser fortfarande en bra möjlighet att blanda oss i slutstriden. Man räknar kanske inte med när man kalkulerar att man ska vinna på Malmö stadion, och vi var nära i år. Vi har varit nära många gånger, men det är svårt att vinna. Vad var det som gjorde att det var sån skillnad på första och andra halvlek från er sida? Ja, dels spelar ju vinden en väldigt stor roll. Vi hade motvind i första, medvind i andra. Det hade en väldigt stor betydelse. Sen, viljan? Ja, jag ska inte säga viljan, utan jag tror det här långa speluppehållet har satt lite spår hos oss. Vi kom inte ur startgropan. Vi var ovanligt trögstartade. Vi trögstartade i vanliga fall, men idag var det ovanligt trögt. Vi blev utspelade i 35 minuter. Sen äger vi matchen i 55. Och det är, ur vår synpunkt så är det såklart synd att vi inte får en poäng med oss. Ni är fortfarande bara 2 poäng bakom IFK Göteborg. Hur ser du på det återstående programmet? Vi tittar inte på det så mycket, utan nu gäller det för oss att få den här svackan så kort som möjligt. Att vinna nästa match hemma mot Egerfors. Då är vi med i racet igen. Och sen när det är 1-2 matcher kvar, då ser vi vilken chans vi har. Okej. Okay. Vi tackar Tom Prahl för den kommentaren och konstaterar att det var en mycket bra allsvensk fotbollsmatch på Malmö stadion. 2-1 till MFF. 5 man fanns med i den senaste U-landslagstruppen som är klar för EM-slutspel. Frågan är om ungdomarna redan nu är bra nog att knäcka topplaget Halmstad. I ljusblå tröjor Malmö FF mot Halmstad BK, helsvart för dagen. Hans Mattisson får bollen där till Niklas Kindvall, som gör 1-0. Det är Niklas 11:e mål i Allsvenskan i år. Och det här är den 4:e matchminuten. Yxel Osmanovski i egen stil.
Malmö FF på spelhumör. Och Niklas Kindvall, väldigt pigg. Här får han bollen. Halmstad BK satsade på kontringar och långbollar mot Mats Lidjenberg, som var offside. Inte speciellt attraktiv fotboll. Desto attraktivare Malmö FF. Slarvar Mikael Gustafsson och Yxel Osmanowski gör 2-0 i den 15:e minuten. Yxels sjunde mål i Allsvenskan. En av 11 spelare i årets A-trupp som spelat pojken i juniorfotboll i Malmö FF. Imponerande! Malmö FF var fullständigt dominant i den första halvleken. Kolla här, Niklas Kindvall. Klackspark till Niklas Gudmundsson. Och i mitten Björn Enqvist. Sån här. Vilken härlig fotbollsprofil Niklas Kindvall som fått fart på sitt spel igen i Malmö FF. Och Gudmundsson, fint nyförvärv mitt i sommaren. Hörna Malmö FF. Kindvalls nickskarv. Och Yxel Osmanowski. Nära 3-0. Det här är också snyggt. Niklas Gudmundsson fram till Kindvall. Som tar sig fram. Och till Gudmundsson. Och titta nu när Osmanowski släpper bollen. Gudmundsson och Kindvall. Och där är det frågan om det inte ska vara straffspark. När Fredrik Andersson tar bollen i handen. Men domaren Pio Ståhl låser inte straffspark. Medan Niklas Gudmundsson. Viktig dag på mittfältet. Fram till Björn Enqvist. Och just det, Niklas Kindvall. Halmstad BK anonymt i första halvleken. Den 38:e matchminuten nu. Det är egentligen första anfallet. Liljenberg. Torbjörn Arvidsson får bollen där till Fredrik Ljungberg. Och det där ser konstigt ut, men det är mål. 2-1 reducering. En frusen Johnny Fedel. Första ingripande matchen, men den tar faktiskt på Daniel Andersson i ändra riktning. Lite förlåtande för Johnny. Andra halvlek. HBK mycket bättre i andra halvlekens medvind. Artim Sakiri. Johnny Fedel bra med den gången. Med HBK ersättaren Stefan Selakovic. Yxel Osmanowski, vad har han tagit vägen då? Han var inte mycket Malmö framåt i den andra i motvinden. Men här rycker Yxel åt sig bollen. Det blir inget mål, Håkan Svensson bra med. 2-1 till Malmö FF. 2-1 till Malmö ger följande tabell. Inga placeringsförändringar.